Du kan slå dig ner där så kommer ditt möte alldeles strax. Absolut, tack. Filip. Ja, tjena. Zlatan. Trevligt. Allt bra? Allt bra, hur är det? Mycket bra. Har du fått vänta länge? Nej, inte alls. Jag väntade inte att jag skulle få träffa dig så här face to face, men... Varför då? Allt är bra. Det är ju... Ja, just det. Zlatans produkt, ju. Ja. Tycker du om vitamin O? Ja, det är gott. Okej. Okay. Hur många olika sorter har vi? Det är typ... Kan du något om vitamin O? Ja. Vad? Nej, men att det är... Att... Nej, men att själva... Det är typ... Är det okej? Behöver du 2 minuter för att andas? Eller? Ja, nej, det är inte... Vilken är din favoritsmak då? Oj, det är faktiskt persika. Den är god. Okej. Okay. Vad heter den då? Okej, okay, fitta den. Ja. Berätta, varför tillhör du mitt lag? För att jag är en lagspelare. Nej, men att jag liksom ställer alltid upp liksom ifall någon behöver mig liksom, och att jag liksom, för att jag kan liksom bidra med att med liksom att nå ut liksom till alla andra om själva produkten lite min väl. Jag är social inriktad. Jag tror att jag kan säga det här bra. Det är sånt vi söker. Vem är din favoritspelare? Du. Mycket bra, Filip. Då är vi på rätt spår. Lycka till. Tack. Ja. Jag ska göra mitt bästa att du får anställning. Tack. Bra, Filip. Mycket bra. Yes. Håll bra, gubben. Håll bra. Hej, hej. Hej. Känns det bra? Jag tror det. Hej. Hejsan. Nicole. Hej. Zlatan. Ja, hej. Allt bra? Bra. Mycket bra. Ja. Var kommer du ifrån? Från Finland. Finland, okej. Därför har jag en så här, jag pratar finlandssvenska. Ja, okej, det är bra. Mm. Vet du om vem Zlatan är i Finland då? Jo, absolut. Är det så? Okej. Du är världskänd. Okej, mycket bra. Är du en bra försäljare? Ja, jag är ganska bra försäljare. Jag tror att jag ska kunna... Sälj in denna till mig. Hej, vad är du ute efter? Skulle du vilja dricka det här? Det här är en kaktuscitron gjord av Zlatan. Du känner väl Zlatan, va? Känner du Zlatan? Såklart. Såklart. Yes. Ja. Är du idrottsintresserad? Absolut, smaka på det här. Okej, okay, bra. Mm. Mycket intressant. Tycker du om fotboll någonting? Fotboll? Jo, reglerna. Okay. Lite spelare, ja. Berätta, vad är din favoritspelare? Vem är det? Såklart. Va? Tänk på nu att du snackar med Zlatan. Jag kan avgöra om du får jobb eller låter. Så nämner du... Jag tänkte att det var obvious om jag ska säga Zlatan. Ja, egentligen. Okej, okej, respekt. Ett är då? Nej. Gillar du ta han? Nej. Varför då? Han är så jävla filmare, spelare. Han faller av minsta grejen och han är så hår alltid jättefixat och gelat. Nej, inte alls min bra, typ. Bra. Bra. Om man får vara ärlig. Ja, du ska vara ärlig. Mm. Det är sånt vi söker. Tack, Nicole. Ja, tack. Trevligt träffas. Tack, trevligt. Kom in och kan vänta här. Tjena, man. Allt bra? Ja. Det här då? Nej, det tror jag inte på. Jo. Allt är till yes. Och det ska till grabbarna i landslaget.
Kan man få något program? Ja, jag tog av en par flaskor. Nej, jag vill ha en äkta, tror jag. Okej. Vad det, tror du den är falsk eller? Nej, det tror jag inte. Let's go. Du ser ut att vara stark också. Så länge jag får hjälp upp med väskan så är det ingen fara. Yes, vi fixar det. Tungt, eller? Ärligt. Fan, du är stark ju. Lyft den. Kom, vänta, vänta. Vi behöver skylten också. Skylten också? Ja. Hur ska jag få med den? Den kan du hålla så där väl? Ja, fy fan. Ja, ja, visst. Jag måste ha bilder i så fall. Vi tar den tillsammans. Vänta lite. Håll dig så bredvid skylten. Där fick du en riktig bild. Kolla om du får plats i fickan också, ja. Du kan inte vika den skylten på något sätt. Nej, nej, nej. Du får ju inte dela på Zlatan. Du kan ju hålla den sådär. Så här. Så cyklar du med en hand. Det är tungt. Du får fantisera, hallå. Jag spelar fotboll, du cyklar. Eller hur? Ja, visst. Kör hårt, cykla hårt nu då. Tack. Bra gång. Tack. Tjena, tjena. Tjena. Tobbe, trevligt. Det är bra. Själv då? Mycket bra. Härligt, härligt. Har du haft en bra morgon? Jättebra. Mycket bra. Det blir bättre. Mycket bra. Detsamma. Ja, det är du som är Tobias. Det stämmer bra. Mycket bra. Beskriv Zlatan med tre ord, är du snäll? Framgångsrik. Verkar som en snäll och trevlig. Är du säker på det? Ja då. Okej. Okay. Det lyser igenom även när du har intervjuer och sånt. Okej. Okay. Och ett riktigt bra ansikte utåt. Okej. Okay. Du tycker att jag förstår näsa eller? Nej. Okej. Okay. Alla är olika. Tror du på Gud? Inte direkt. Jag är lite ateist kan man säga. Okej. Okay. Då tror du inte på Zlatan? Det tror jag, absolut. Okej. Okay. Jag är inte kristen, så. Okej. Okay. Jag tror på dig. Mycket bra. Tycker du om den upgrade? Ja. Är det favoriten? Ja, faktiskt. Är det bara för att jag sitter här? Nej. Okej. Okay. Nu vill jag att du ska ta den här i handen och försöka sälja in den till mig. Ja. Det är en väldigt populär dricka av en av våra mest framgångsrika atleter som har kommit. Han har varit med och tagit fram den här själv. Ni har även hans autograf på burken. Är det hans originala autograf då? Nej, det är det inte. Okay. Och ja, jag blir supernervös nu. Jag var inte riktigt beredd på det. Men det är ett väldigt starkt varumärke och jag kan lova er att den kommer sälja bland de bättre dryckerna i avdelningen av alla ni har.